Ettan Färjestad tar emot fyran Modo i Löfbergs Lila Arena. Det är lagens femte möte för säsongen och det är Modo som har skrapat ihop flest poäng i de inbördes mötena. 8 mot Färjestads 4. I Modos mål ikväll Mikael Tchaikovsky. Han får en svettig första period och får se sig grundlurad 2 gånger om av periodens store man Pelle Prestberg. Först hittar han en lucka mellan Modobackarna och snärtar distinkt in 1-0 mellan benen. Assisten stod Jörgen Jönsson för. Och det gör han även vid tvåan. Prestberg lägger an och får ut Tchaikovsky från målet. Men istället för skott går han runt och lägger retfullt enkelt in pucken i öppet mål. Väldigt snyggt av Pelle. Modo saknar definitivt inte chanser utan är nära flera gånger om. Miroslav Horava just framför Daniel Henriksson i Färjestadskassen som spelar strålande och håller tätt. Faktum är att Modo gör en riktigt bra period. Istället kan Färjestad gå till paus vila med en 3-0-ledning sedan Peter Nordström hittat närmsta krysset med en stenhård dragare. Målet kom med en man mer på isen och även här var Jönsson inblandad. Även andra perioden går i ett högt tempo med många målchanser. Gästerna fortsätter skapa lägen och bombarderar Henriksson. Färjestads Peter Nordström får upp farten, går hela vägen in, men Tchaikovsky är fint med. Så efter 8.42 får Modo äntligen utdelning. Mikael Pettersson spelar elegant fram Hans Jonsson som smugit in framför mål. Det är reducerat 3-1, assist även till Zdenek Blatny. Men så en kort stund senare får hemmalaget spela i nummer 1 överläge. Jesper Mattsson letar efter spelalternativ, men skjuter själv och det gör han alldeles rätt i. För framför mål står Kåberg och Ledin och bökar och Färjestad har 4-1. Hemmalaget får första chansen i tredje. Gästerna är powerplay och Tobias Enström klipper till direkt. 4-2 och Modo har kontakt igen. Den sitter fint i krysset. Men som spelar Färjestad 5-3. Och i röran petar Jörgen Jönsson in 5-2, sin fjärde poäng för kvällen. Och matchen är i praktiken avgjord. Detta trots att Modo skapar mycket. Men en Daniel Henriksson i stor form ser till att spika igen. Pelle Prestberg är ett ribbskott ifrån att bli tremålsskytt. 5-2 slutar en chansrik och mycket underhållande match. Båda lagen visar att formen är god inför ett stundande slutspel. Klart värt entrépengen för de 8250 på läktaren.